Hej, Ulrika Norberg här. Ni kanske känner igen mig på Yogaby som yogalärare bland annat. Jag har jobbat med yoga i över 25 år och mediterat sedan dess. Så jag är superlycklig över att få dela med mig av meditation till er. Jag har gjort en meditationskurs som sträcker sig över 12 veckor där ni får chansen att lära er att meditera eller fördjupa er en existerande meditation. För jag tror många av er kanske är intresserade av bättre sömn, bättre relationer, bättre koncentration, bättre fokus, bättre närvaro etc. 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 Du kanske till och med närmar dig meditation för att du vill bli en bättre talare. Du kanske vill bli en bättre medmänniska eller att du bara vill må bra helt enkelt och höja din livskvalitet överlag. Kanske vill kunna nå lite djupare höjder rent spirituellt. Du kanske vill få en bättre mental träningsrutin som hjälper dig i alla väder i ditt liv. Bli bättre löpare, bli bättre hockeyspelare, bli bättre dansare, bli bättre mamma. Jag tror att meditationen här på den här kursen kommer ge dig otroliga verktyg och en helt ny skärpa för framtiden. Så jag hoppas du hänger med på denna meditationskurs.